At you arkiver Nesvík for sport and games level. Vi äta sova allt vanligt som i Nesvík, men det är särskilt för det som älskar utdrag. Vi får nämligen ut att göra utdrag. Kom vi ska visa där. Är stod till filmlike, så har vi det här levelnet där estetiska. Och så har vi eisen raska. Och så är det håndboll. Vuxna spelar håndboll, så är det alla som bara älskar att spela håndboll. Det samma för det som damer spelar fotboll. Det är inte kvar elev man kan ta. Som vi ska ha fotbollen, älskar du att spela fotboll, så är sports och games akkurat nära för det. Gånger du sakta eller kända folk och kommer huxa där och kommer sport och games levna, så vi är Nesvík från 16. juli till 21. juli, så är det skundet där mellan till. Vi ses.